Hallå där, vem är ni? Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten. Mot värk och feber är jag en effektiv en. Smärtstillande, febernedsättande, jag Ipren är helt enkelt intelligent. Jag har antiinflammatoriska egenskaper, bra mot muskelvärk, ryggvärk och ledvärk. En Ipren 400 milligram hjälper oftast bättre. Receptfria tabletter med paracetamol, till exempel Alvedon vid huvudvärk, mensvärk och tandvärk. Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten. Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten.